Okay, riders, let them start. Riders ready, watch the gate. Vi ska se hur det ser ut, det är bra section, det är Filip som håller sig kvar, det är Filip som försöker hitta plats, det blir trång. Men de tar sig över de bästa av dem. Det är Sebastian Vattamora som kläpper sig upp på den andra platsen, Johan Fransson tar tillbaka den. Sebastian missar tyvärr, ska se om Filip svarar, det är Erik Johansson på fjärde plats. Men bak i fältet är det många som missar på dem, men det är Filip som definierar in i mål. Johan Fransson är tvåa, Filip kommer i trea och Erik Johansson är fyra. Vilken final.